Nu ska jag berätta om notsystemet. Och det är jätteenkelt. Kolla in här. Ta min penna här. Och så skriver vi så här. Jag har en linje. Det där är första linjen. Så gör jag två linjer. Det blir andra. Tre. Det blir tredje. Fyra. Fjärde. Och femte. Och att det är ungefär lika stort mellanrum. För det här kallas just mellanrum. Och hur många mellanrum har vi? Jo, vi har ett, två, tre, fyra mellanrum. Och det är så att noterna kan bara ligga, antingen ligger de så här på linjen. Eller också ligger de i ett mellanrum. That's it. Det är inte värre än så. Sen kan man, om man går längre ner till exempel i det här notsystemet, lägga hjälplinjer. För ni ser, nu finns det fem linjer här. Och om jag plussar på de här linjerna väldigt många, då blir det svårt för ögat att urskilja var den här tonen ligger. Och därför bestämmer man sig för att man skulle ha fem notlinjer totalt. Men när jag ska skriva en ton nedanför, då sätter jag en hjälplinje. Och då kan det se ut så där. I det här fallet, nu var det lite liten där, men vi gör den lite större. Så. Då är det tonen C. I det här fallet om vi skulle ha haft en G-klav här. Men det där, och samma sak gäller här uppe. Att man kan sätta en hjälplinje där. Och skulle vi nu ha haft en G-klav här så skulle det här varit tonen A. Jag ska berätta mer om klaver sen. Men det var ett exempel. Alltså notlinjer. 1, 2, 3, 4, 5 stycken. Och mellanrummen är 1, 2, 3, 4. Busenkelt.